Ja, du tittar på Aftonbladet TV och det handlar om den stora polisinsats som pågått i den östtyska staden Chemnitz under lördagen. På fredagen kom det in underrättelseuppgifter om att en misstänkt person befann sig där som ska planera ett bombdåd på en flygplats. Och här under lördagen så har tysk polis genomfört en stor insats i den här staden som vi har på kartan framför oss. De senaste uppgifterna gör gällande att två personer har gripits och kontrollerats på stadens centralstation som också har spärrats av. Och ytterligare en person ska också ha gripits i centrala Chemnitz enligt de senaste uppgifterna. Det har alltså pågått ett massivt polispådrag och det gäller stadsdelen Fritzhecker som alltså ligger i Chemnitz i sydöstra Tyskland. Vägar i området har spärrats av och boende har evakuerats. Specialpoliser i skyddsutrustning, maskering och automatvapen också syns i kvarteren när då bland annat ett bostadshus omringades. Polisen har utfört en razzia i en lägenhet och där ska man ha hittat sprängmedel. Enligt uppgift så ska de här sprängmedlen ha varit gömda, alltså relativt svåra att hitta för polisen i den här lägenheten. Det ska också ha hörts en explosion vid klockan 13-tiden och den ska ha orsakats av polisen i samband med att insatsstyrkan tog sig in genom lägenhetsdörren. Det här skriver polismyndigheten på Twitter. Man har gått ut med identitet, det vill säga namn, ålder och bild på en av de personer som alltså är misstänkta. Det är en 22-årig syrier, Jaber Albakr, som då enligt uppgifter i tysk media ska ha planerat det här bombattentatet som skulle ske mot en flygplats. Så här har vi en bild som polisen har gått ut med på Jaber Albakr, alltså en 22-årig syrier som alltså ska ha planerat ett bombattentat på en flygplats enligt tyska medier. I den här lägenheten där man då tror att han har uppehållit sig så har man hittat flera hundra gram högexplosiva sprängämnen. Och enligt polisen så ska de alltså varit väl gömda i lägenheten. Och det var delstatspolisen i Sachsen som under lördags eftermiddagen gick ut med just den här bilden vi har framför oss. Och även i samband med det namnet och åldern på den här personen. Jaber Albakr, 22 år, från Syrien. Han ska enligt uppgifter till Focus Online ha bevakats sedan tidigare av de tyska myndigheterna och alltså planerat slå till mot en tysk flygplats. Det ska ha varit underrättelseuppgifter som inkommit under fredagen, alltså under gårdagen, till tysk polis som då föranlett att man kunde hitta den här lägenheten i staden och alltså genomföra en razzia mot den här under dagen. Och nu har man också alltså gripit två personer på stadens centralstation som också har spärrats av och man har också gripit ytterligare en person i centrala Chemnitz. Men än så länge så är det oklart vilka de här personerna är och på vilket sätt de är inblandade i det här. Rör sig alltså om ett misstänkt bombattentat som ska ha planerats. Och det här allvarliga hotet som man fick underrättelseuppgifter om under fredagen ska man alltså ha lyckats stävja genom att utföra den här razzian. Nu kommer alltså uppgifter att man har gripit tre personer och i samband med den här razzian så har man hittat sprängämnen i lägenheten som ska ha varit väl gömda och det ska ha rört sig om flera hundra gram. Och än så länge så är det inte konstaterat eftersom att det här skett så pass nyligen att polisen har lyckats då se till att det här planerade bombattentatet inte skett. Men uppgifterna vi har i nuläget tyder alltså på att de helt enkelt har lyckats se till att förhindra det här planerade bombattentatet. Det här är bilder som vi ser från ett av gripandena som har skett. Tre personer har alltså gripits och det här meddelade polisen på Twitter vid klockan 16.15. Det var då tågstationen i Chemnitz som hade spärrats av tillfälligt. Två personer omhändertogs där och ytterligare en person greps också i en annan del av den centrala delen av Chemnitz. Boende evakuerades i samband med den här razzian. Vi ser ju på bilderna att det är en väldigt stor polisinsats som har pågått. Insatsstyrkan har varit på plats, specialpolis. Och det ska ha skett en explosion i samband med att insatsstyrkan tog sig in i lägenheten. Men det här ska ha gått lugnt till och in i lägenheten har man alltså hittat sprängämnen. Nu är tre personer gripna och det kommer ju såklart att fortgå en polisutredning som vi kommer fortsätta hålla dig uppdaterad om på aftonbladet.se. Tills vi ses igen så säger jag nu tack för att du har tittat.